Morjens. Jonas Andreas från Bärje, hej. Det här är ganska många hitlåt nu, så att säga, som har det i publiken storm runt om i världen. Vela gång. Jonis Bion och Kudrun och Fjärta och Hitt och Datt och... Vad är det? Nu tänkte jag att vi ska lägga något nytt. Någonting som är riktigt fan som rimmar. Så då tänkte jag att vi måste lägga andra personer. Man måste lägga personer som inte tycker om musiken på våra dagar. Men som Fjärta tycker om personligen. Så började jag fundera att vi kom fram till en person. Hej då. Sin stora glädje.